Tjena Brian! Minns inte vad klockan är. Någonstans 4 så här klockan är på morgonen. Kom precis hem. Och jävlar, vänta. Från krogen. Jävlar. Shit. På krogen så träffade jag David träffade jag på krogen. Och jävlar spottar jag. Jag äter potatisgratäng. Det är så jävla gott. Jag har den i handfatet. Jag kan inte hålla upp skiten. Potatisgratäng. Det är så jävla gott. I alla fall idag bloggen så har Raz varit ute. Eller jag har festat drömmar där. Sjuka jävlar. Det är så jävla ljus här, vänta. Nej, det är fel knapp. Och den kan vara tänd, grabbar. Shit, min fylla är fucked up bra så. Men jag är full fortfarande. Jag kan skita i fullständigt i det. I alla fall, jag har varit ute på krogen ikväll. Jag har festat ikväll med det. Jag var ute med ett par kompisar och en liten speciell person. Det var så mysigt, var det. Vissa vet vem hon är. Vissa vet inte vem hon är. Kanske bäst att låta det vara så då. För annars blir det trubbel. Det blir trubbel. Men hon är jättefin, är hon. Hon förtjänar det bästa. Det gör hon, det tycker jag faktiskt. Hon står ut med så mycket skit. Hon har stått ut med... Hon har stått ut med så mycket skit, kan man säga. Då kommer jag in som Robin Hood. I alla fall... shit. I alla fall bloggen. Bloggen. Kan jag ha det så? Nice. För jag är sugen på lite potatismos. Eller potatisgratäng. I alla fall bloggen. Jävlar. Jag kan knappt stå upp bloggen. Och så jävla gott. Jag har bloggen. Idag har jag gjort så mycket. Idag har Raz varit på kalas. Sen har jag inte gjort så mycket mer än det. Hos Ia var jag först. Och jävlar. Jag var hos Ia först. Nej, jag var hos min älskling Bugge först. Med Ia. Och med Mischa. Sen lite grejer. Jag var tvungen att dra därifrån. Sen drog jag hem till min goseräv. Till goseräven. Det var mycket för. Festade lite. Lite. Vi gick loss. Vi gick verkligen loss. Sen drog vi på krogen. Här gick hon och jag och pizza. Var mysigt, tycker jag i alla fall. Ingen jävla Milan i alla fall. Men jag tycker bara det. Sen träffade vi David. Jag träffade David. Då på krogen, David. Jag träffade David på krogen med. Igen, efter. Jag träffade David innan det. Jag träffade David på krogen. Och då Sissi, eller vad det hette, som hälsade på mig på Time, som sa när jag skulle gå ut, Raz! Och jag vände mig och sa, vad fan är du? Jag ber så mycket om ursäkt att jag inte kom på vem du är. Jag har fortfarande inte kommit på vem du är. Vi kommer fram till att vi är vänner på Facebook.
och du har sett mina filmer, det kommer fram till. Så om du vet vem det är, bara skriv till mig. Ja, just det. Och sen tog vi ut på Playbar och PM och sånt skit. För lördag då. Jävlar. Jävlar. Är det fredag då förresten? Ja, det är fredag då. Jävlar. Om jag tänder. Soja. Soja. En klen näsa också. I alla fall början. Jag klarar verkligen inte att vara vaken längre. Jag är helt kalas. Imorgon kommer jag... jag kommer inte må som en kung i alla fall imorgon. Och jag är alltid kung. Alltid kung. Brass. Kung på dag. Kung på natt. Och nu bloggen. Så hade jag tänkt att nu ska jag äta upp min potatisgratäng här. För det är så jävla gott. Bloggen. Jag skulle jättegärna vara här som speciell hälsning till min goseräv. Goseräven. Fan vad du är bäst. Det är det jag skulle vilja säga. Och mycket annat skulle jag vilja säga. Jag skulle också vilja säga. Om du räknar stjärnorna, så mycket bryr jag mig om dig. Det är inte något fyllsnack. Säg bara det. Och nu börjar. Jag ska lägga mig ner i soffan, kolla på film. Äta potatisgratäng, för det är så jävla gott. Eller så lasagne sugen på, så nog fan var med lite lasagne. Nej, jag ska äta potatisgratäng nu. Så ska jag lägga mig i soffan och kolla på film. Och sen ska jag sova. Bloggen. Bloggen. Nej, skitsamma. Bloggen. Shit. Tappar lite där. Åh jävlar. Shit, Marcus. Går det. I alla fall bloggen. Det är hårt sådär. Men fuck, nu gör jag så igen. I alla fall, jag och David drog hem till Lukas nu på kvällen. Och man åkte hem. Och för glatt. Men i alla fall, bloggen, jag har verkligen inte tid att prata med för att jag är så jävla trött. Så bloggen, vi gör så här istället. Jag går och sover. Så hörs du imorgon istället. När det är en ny dag. Nej, imorgon pallar jag verkligen inte. Haha. Snyggt, Rash. Snyggt. Skitsamma. Vem fan bryr sig? Bloggen. Puss i bloggen. Och speciellt puss i goseräven. Här då.